Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har precis tvättat håret och har i en hårinpackning som jag tänkte låta sitta i en liten stund. Och sen ska jag duscha igen. Vi har gjort frukost som är lunch för klockan efter 12. Och här ser vi en väldigt konstig människa som har sitt marmelad under osten. För att man har det så? Nej. Vi båda två har varit sjuka. Det var jättemånga på mitt jobb som var sjuka, så jag var tvungen att ta coronatest, så det har jag gjort. Och jag spydde i min egen mun. Det var jätteäckligt. Det var ju trevligt. Men alltså, vad jag har läst på olika ställen, så är inte coronatesten, alltså självtesten, likadana i alla län. Nej, det kan vara. Nej, för vissa som har berättat och som gjort det, har de bara fått den i näsan. Mm. Mm, det testet jag gjorde var att jag skulle ner i halsen. Och sen så skulle det på halsmandlarna. Sen skulle det i näsan. Och sen efter det skulle man spotta i en behållare. Och så skulle det ner i spottet. Och det var negativt. Hela lägenheten är kaos. För vi båda har varit sjuka. Och ingen orkar göra någonting. Alltså hur fan gör man av med jävla fjärrkontroll? Ja, det vet jag inte. Den först födde. Okej. Det är ju det. Hon vill också vara med. Så vad vill du inte säga? Nu ska jag redigera. Okej, men lär du inte din hand också? Ja. Jag gör Chrome och så får jag låta mig. Jo, det kan jag göra. Vinna. Men egentligen, jag spelar med Mortens Bimbler så att han kan vinna andra dagen så. Vad är det som händer här ute? Vad gör du? Då ska man vara väldigt säker. Det var ganska utstuderat och ganska grymt. Den 6 juli 2005 bestämmer sig fast. Det säger han därför att han är rädd att på något sätt. Men prova. Men jag vill ju. Jo. Har du slängt dem? Ja. Men jag hade ju sparat dem för vi skulle använda dem. Hur låter det dum i huvudet? Kom här. Kom här. Jag är sjuk. Jag mår inte bra. Nej. Men det påverkar inte hjärncellerna. Ja, jag har bara tittat på TV och så har jag ansökt om så här karensavdragsskit på Försäkringskassan. Vi skulle göra mat nu. Vi ska göra såna här cheese fries. Skitgott. Och man ska typ lägga det på aluminiumfolie för att det ska bli krispigare. Men hur har Sebbe slängt aluminiumfoliet? Så vi får köra på bakplåtspapper bara. Jag ska visa er hur man gör. Alltså det är skitgott. Ursäkta vårt äckliga kök. Eller hur, varför inte du ställa att du är frisk? Ja, jag ställer mig inte. Ska du sitta där? Vad gör du? Är du mysig? Är du mysig? Egentligen aluminiumfolie som man skrinklar. Men nu kör vi bakplåtspapper här. Ser vi in där? Så det är dessa pommes som vi använder. Felix pommes frites. Salt. Här är de andra ingredienserna. Så hackad rödlök. Och detta är då crème fraîche. Och så sour cream and onion dip. Som vi har blandat ihop. Och sen nachoost. Och denna ska man värma i mikron så att den blir varm och mer rinnig. Så jag gör så att jag liksom tar typ en halv minut i taget. Så när det har gått, när det är 30 sekunder kvar, så stänger jag av, rör runt och så stoppar jag in den igen. Och så gör jag så fram tills det liksom ser bra ut. Sour cream and onion. Dipp, då har vi bara tagit. Jo, så bara man. Kika på lite, det här var. Ja. Och sen då rödlöken. Till Sebastian tar inte så mycket.
han tycker inte om lök. Men det gör jag. Tada! Det är skitgott. Ja. Vi har betalt räkningar. Jättekul. Nu ska vi beställa mat på ICA. Vi skulle ha... Räkor. Kan vi börja? I lake, eller? Ritova! Så trött på dig. Det blir ingen treårsdag. Okej, vi ser en banan. Det är jävla ekologiskt. Vi har något ekologiskt barn. De kostar lika mycket som vanliga. Vi har beställt maten. Men det fanns inga tider att hämta. Det fanns på måndag. Så vi ska hämta det på måndag. Men det är fixat och köpt. Och... Det är så smidigt att handla. Ja, alltså online. Fris. Och beställa. Eller is. Det är det bästa som har hänt. Jag ska spela lite Sims. Jag skulle egentligen fixa håret, men det har inte torkat helt än, så jag tror jag väntar till imorgon. Jag började spela Sims nu i veckan nu när jag var sjuk. Jag spelade lite mer för att jag har inte ens hunnit spela någonting med det ena packet som kom ut. Det som kom ut innan Star Wars. Så jag vill prova det innan, det ska ju snart släppas ett nytt. Det är jag riktigt taggad på. Jag har tagit på mig en liten ansiktsmask. För jag kände att det behövdes. Det är mycket som händer. Lite jobbigt ekonomiskt den här månaden. För att jag har 400 kronor att leva på. Och som ni säkert förstår så är det väldigt svårt att komma någonstans på 400 kronor. Vår elräkning är mer än 400 kronor liksom. Så det suger. Sen har vi även fått reda på förra veckan att Sebbe har blivit av med jobbet. Så det var ju tråkigt. Vi har liksom så här tänkt att äntligen så fixar sig saker och äntligen så kommer vi ha mycket pengar att röra oss med i månaden liksom. Vi kommer kunna spara, vi kommer kunna göra något roligt tillsammans och ja, ni fattar. Och sen så bara förstås allting som det alltid gör, för att det är ingenting i mitt liv som någonsin blir bra. Utan jag bara tar beslut och så tänker jag, ja men det här kommer bli jättebra och ska vara positiv och skit, och så blir det skit. Och hela tiden när jag tänker att det händer liksom kanske en positiv grej. Och så tänker jag, ja men nu måste det vända, nu kommer det ordna sig liksom. Och så skiter det sig varenda jävla gång. Och allting suger, känner jag mest. Ja, gör du också det? Gör du också det? Selma, ditt liv är bäst, vet du det? Du gör inte ett skit. Det är det du gör och sover, jag önskar jag var du. Jo, du behöver inte ens jobba. Tänk, så skönt att slippa. Nej, men jag har bara liksom insett att hela det här året suger. Och det kommer fortsätta suga. Och nästa år kommer säkert också fortsätta suga. Men ja, vi får se vad som händer. Jag är mest rädd att jag också ska bli av med jobbet. För att det krävs bara att jag inte längre behövs där. Och då blir jag också av med jobbet. Och jag har också bara 2 veckors uppsägningstid. Så det går snabbt om det väl händer. Det var liksom det som hände för Sebbe. Han hade liksom ingen aning. Och han hade fått höra att han behövdes där. Och sen helt plötsligt bara, nope. Och det kan mycket väl hända för mig också. Så, alltså jag känner... Alltså jag går runt med den här jävla stressen och oron konstant. Igår, alltså vi var såna gamlingar. Vi hade tvn på och så hörde vi så här en låt från Sällskapsresan. När de är på Gran Canaria. Och jag bara... Åh, vet du vad jag blir sugen på? Och så är jag bara, åh, se Sällskapsresan. Jag bara, ja. Han bara, ja men vi kollar på den innan vi går och lägger oss. Så vi låg i sängen. Och så sov vi på Sällskapsresan. Alltså, vem gör det? 22 och 23 år gamla. Ligger i sängen och ser på Sällskapsresan innan vi ska sova. Och så vi bara, åh, så jävla bra. Och så såg vi att de hade... De andra Sällskapsresorna-filmerna också. Så vi bara, vi måste se
Du ska tvätta av masken. Så vi bara, vi måste säga snow roller. Så den ska vi säga ikväll. Fredag kväll. Fest med sällskapsresan. Man är ju typ så här en 80-åring i en 22-årings kropp. God morgon. Jag har haft en dålig morgon. Jag vaknade klockan 6, typ som jag alltid gör. Och sen kunde jag inte somna om förrän väldigt mycket senare, typ vid 9. Så jag somnade om. Sov lite, drömde som fan. Och sen så väckte Sebbe mig och sen gick jag upp. Så planen idag, det är att jag ska fixa håret. Sen ska jag spela in en sminkvideo. Och sen så hade jag faktiskt tänkt att jag skulle, alltså jag ser så trött ut. Hur så mörk under ögonen. Så jag faktiskt tänkte att jag skulle gå till skogen som ligger här i närheten. Och så ska jag se om jag kan ta några höstbilder. Alltså jag vet inte fan om löven ens har blivit gula. För om man tittar ut här så är typ alla träd typ helt gröna. Jag vill ju verkligen börja fotografera igen. Jag fotade mycket så här självporträtt innan. Men det var med min systemkamera. Jag har inte direkt gjort det med denna kameran. Men det är enklare med denna kameran. För på denna så kan jag koppla den till mobilen så att jag får upp en bild på mobilen. Alltså det som kameran filmar får jag upp på mobilen. Så det är lättare att ta bilder faktiskt. Så det borde vara lättare. Alltså jag tog på mig en helt ny BH. Jag köpte den här för några veckor sedan. Kolla! Alltså det är fullt med så här alltså nopprigheter. För att det har legat en fucking katt i min underklädeslåda och legat och klöst i denna. Alltså man får inte ha någonting fint. Ingenting får man lov att ha i det här hushållet. Jag försöker hitta en outfit. Alltså vädret nu. Alltså det ser ut som det kommer börja regna. Och det är lite tråkigt för jag vill inte att det ska regna. För då kan jag inte fota. Nu ska jag bege mig gå till den här lilla skogen och försöka ta några bilder. Det blev inte som jag hade tänkt mig. Jag hade tänkt att jag skulle ha mössa så att det ser lite mysigt ut. Men jag äger inte den mössan jag trodde att jag gjorde. Som jag hade tänkt mig för att, alltså jag vet inte. Jag trodde jag kunde koppla ihop mobilen med kameran ju, men det kan jag inte för att de måste vara uppkopplade på samma wifi. Och det går ju inte här ute för det finns inget wifi. Men jag försöker i alla fall, alltså jag känner att jag har tappat lite av ja men hur jag på bäst sätt hittar bra fokus och så här. Men det går ändå ganska bra. Men sen så är det inte lika, alltså som ni ser, alltså det är ganska grönt. Så det är inte som jag tänkt mig. Jag har hittat detta stället här. Här är ganska mycket gula löven då. Och så har jag ställt upp kamera och grejer här. Nu känner jag mig ganska färdig. Det känns inte som att det blir så bra. Och nu i slutet liksom så bara, alltså bilderna blir skit. Jag får se när jag lagt in dem på datorn om det kanske är någonting som jag tycker om. Men jag tror faktiskt inte det. Jag väntar på tåget nu. Och det är för senat. Alltså jag hatar hösten och vintern. Det är så hög luft, fuktighet. Så håret vackas. Ja, jag har en bytestid på 12 minuter så jag hoppas att det inte blir
mer försenat. Mitt tåg blev inställt. För det var folk som gick på spåren eller någonting. Tåget efter det som skulle gå blev också inställt. Sen så var det ett Öresundståg som stannade och släppte av alla passagerare. Och då skulle alla dessa ta bussen som jag tänkte ta då. Alltså den bussen stannade typ inte ens för att alltså den var fullsmockad redan. Så typ alla ska ju in till centrum. Så det sket sig. Så jag... oj, nu krockar de nästan. Nej, så jag fick gå hem igen. Och så hittar jag en buss som går från en annan station en bit från där vi bor. Som jag ska ta. Och så får jag vänta på centralen typ en halvtimme. För att ta ett pågatåg då till Malmö. Och så kollar jag fel, för jag kollade från Malmö till Helsingborg. Och då skulle det gå 38. Men det var ju fel. Så jag trodde det skulle gå 38 så jag inte behövde vänta så himla länge. Men det gick ju 18.52 sen när jag kollade från Helsingborg till Malmö. Så ja, jag har haft jättemycket otur. Och jag tycker synd om alla som kom på Öresundståget som skulle ta sig till centralen, för de fick inte lov att göra det. Och nästa tåg blir inställt och nästa buss som kommer kommer ju säkert vara lika fullsmockade också. Så de lär ju få stå där hela kvällen. Vi var på något ställe där drinkarna smakar bajs. Så nu ska vi byta ställe. Vad var det vi skulle? Maria Antoni. Japp. Vi vill testa den. Vi kan få ta en sån här. Den, och så kan vi dela med kniven. Och så kan du ha den. Denna? Ja, du kan behålla den. Till vadå? Till att ta grejer. Men ta, den var mamma, inte sko. Nej. Jo, äta i så här småbitar. Jo, men den kan äta, den måste inte börja på ju. Det är inte så fint. Det är nog gott till vinet. Mm. God eftermiddag. Har du inte filmat? Nej. Jag har inte filmat idag förrän nu. Klockan är 2. Men alltså jag har typ inte gjort någonting. Vi har varit och handlat. Det är typ det enda. Och sen så har jag suttit och redigerat. För att jag... jättemycket att redigera. Jag har spelat in så himla mycket så jag har typ 10 videos att redigera. Vad är detta, Sebastian? Mina bröd! Vad äter du? Selma är jättesöt. Ja, det är två varmt. Det är inte jag som då. Hon har såna ryckningar när hon sover. Men det får faktiskt vara allting för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.